Ska du åpna? Jag tror det är bättre att vi står åpna sen jag ska ta klockan. Sen tar jag först locket, I guess. Ja, men efter man tar det locket. Klocka. Stoppar du kanske? Ja, vis att det är 200. Klarar man nästa? Ja. Ja, de må förstå det. Hoppa. Kanske. Original. Okej. Okay. Är du klar? 3, 2, 1. Gå.
Där. Okej. 4:38. 4:38:35. Vad var det första låten? Nej, det var ett lampigt minut, tror jag. Jag var inte klar. Jag blev lagt ner vann. För märkade att vann var väldigt brukbart. Jag trodde aldri det skulle være så tørt da. Det er sånn problemer som jeg trodde som gikk ut sånn her.